Fredagen var en lugn dag för LHCs SHL-lag som hade fri aktivitet på schemat. För Simon Lundmark så ägnades förmiddagen åt analys av gårdagens match mot Frölunda. Nej, jag kom ner i hallen vid ungefär klockan 10, så kollade lite video och bara sköljde ur kroppen lite grann. Bara. Det är ju en intensiv tid på året. Hur viktigt är det att man får bra med tid till återhämtning och sådana här saker? Nej, det är otroligt viktigt. Det är mycket matcher nu, 3 matcher i veckan. Så det är otroligt viktigt att återhämta kroppen och så att man är pigg och fräsch till varje match. Om vi ser till matchen igår, vi förlorade efter straffar mot Frölunda. Vad säger du om den matchen så här dagen efter? Nej, jag tycker vi gör en väldigt bra match. Kämpa som fan och så får de tyvärr ett lite oturligt mål där för oss. Sen går det till straffar där, kan ju vara som helst ändå. Ny match imorgon, möter Rögle borta. Vad vill du att vi ska göra imorgon? Nej, men det gäller väl få lite mer tid i anfallszon, tror jag. Göra mål på våra chanser. Sen tycker jag kampen bara fortsätter som vi har gjort tidigare matcher. Vi är ju och jagar Växjö och Brynäs för fullt här. Just att komma lite grann bakifrån som underdog, någonting som du känner passar det här laget och den här gruppen? Ja, det tror jag. Vi har kämpat hela säsongen hårt och nu fokuserar vi bara på slutspel. Det är 5 poäng upp till Brynäs, tror jag. Nej, Växjö, förlåt. Så det är bara att köra, ta en match i taget. Målvakten Jakob Johansson, han stod ånyo för en bra insats i LHCs match mot Frölunda. Här berättar han själv om hur han ser på sina senaste insatser och vad han tänker om morgondagens bortamatch mot Rögle. Ja, helt okej. Vi har fått med oss 3 poäng på de 2 matcherna. Så det är klart det hade varit skönt att få med sig fler från matchen igår. Då, men det känns väl helt okej. Hur tycker du att ditt spel har varit här senaste tiden? Kanske framförallt sen nyår när du har fått komma in och spela lite mer? Ja, jag vet inte. Jag tycker väl att det har känts okej. Så det är väl inte kanske att man har hittat den där rätta känslan varje match man har spelat. Men som jag sa, helt okej. Det viktiga är dock att laget tappar in liksom. Så, ja. Sen är det väl klart för det här, det är viktigt vad jag gör. Såklart det påverkar matchen om man spelar, såklart. Men okej, det känns. Det är en ny match imorgon, Rögle borta. Vad tror du kommer att bli viktigt för våran del för att vi ska kunna vinna den matchen? Nej, men jag tror att vi fortsätter på samma spår. Liksom. Att vi håller oss till systemen och gör det vi ska i situationerna. För det funkar ju liksom, det har vi ju bevisat. När vi gör det vi ska så vinner vi liksom matcher och får med oss poäng. Så det är väl det, tror jag. Sen, det är väl det som är nyckeln. Hur mycket underlättar liksom synkningen, försvarsspel, målvaktsspel just när man följer systemet som vi har satt upp? Jo, det är klart det blir ju enklare. Det blir ju tajtare defensivt liksom och inte lika mycket farliga lägen som vi såg matchen igår och Frölunda. Visst, de är i vår zon under längre perioder, men vi håller dem i utsidan och det blir inte så jättemånga farliga chanser ändå, så det är klart det är viktigt. Vi är ju inne i en jakt på Växjö och Brynäs här mot sluttampen. Hur ser du på möjligheten att komma ikapp dem med 6 matcher kvar att spela? Jag tycker de är jättebra, de möjligheterna. Det är liksom bara att fortsätta gringa på. Då har vi 5 poäng upp, va? Så det är ju absolut ingen omöjlighet. Så det är där vi siktar på.